Tjenare, nu är vi på bilträff. Vi ska in på bilträff i alla fall här i stan. Brukar vara varannan vecka nu under sommaren. Bakom nya Dalslands skafferi i Åmål. Då tänkte vi ta en vända igenom här så får ni se hur det ser ut. Vi kommer dit sen också, gör vi. Jag tror att jag slår ju bra på...
slafs kvar din nu, Viktor. Du slafs kvar din nu. Jag vet. Du är lite sugen när du ser att du vill. Jag är inte sugen på något sånt där. Ja. Mishoppar. Coola. Skulle du inte vilja åka med mig i en sån här om jag köpte en? Nej. Vadå då? Nej. Jag har tagit av huven också. Oh,
Ja, då har ni fått med och kolla lite på träffen där nere. Det blir inte så mycket prat från min del. Kommer kanske försöka göra lite bättre tills nästa gång. Men det är i alla fall trevligt att komma iväg på de här träffarna. Kika alla bilar i stan. Och jag ställde ju, tog ju den här då. Det är väl den roligaste jag har som är i ordning i alla fall. Lexusen hade väl varit rolig att få ut. Men den är ju inte riktigt färdig då. Eller den är inte hel, den är trasig. Men den hade varit kul annars. Sen vet jag inte riktigt. 99 hade varit kul. Det var några V4, 96, någon 95. Lite blandad kompott så där. Så med 99 hade ju varit ensam 99 där nere. Men det får vi se. Det är 2 veckor till, så det kanske, nu säger jag bara kanske, att vi får, alltså jag får ihop 99 tills då. Jag har fått hem lite delar i alla fall, så jag kan börja greja lite mer. Ja. Jag hoppas ni tyckte att det var trevligt. Nästa träff blir ju om 2 veckor då, som jag sa. Får vi se om jag tar den här eller om jag tar någon annan bil. De vill ju ha lite ovanliga bilar. Och jag menar, 9-5, den är ju inte jättevanlig så heller. Men vi får se vad det blir. Det är ju jag som tycker att den är lite ovanlig då, eftersom det är Saab. Det är ju mindre, inte så mycket nya bilar. Mycket äldre bilar. Så de här är ju nya jämfört mot allting som står där. Och är lite nyare sportbilar och sånt. Eller ja, muskelbilar ska vi väl säga. Inte sportbilar. Ja. Det var en liten rolig spontanträff här i stan. Så jag hoppas att ni tyckte att det var kul att hänga med. Jag hoppas att ni vill följa med nästa gång också. Så ses vi då. Ha det så bra tills dess. Hej då!